välkomna till kanalen Diesel-Linus. Det är faktiskt jag som är Linus. Idag ska vi se vad jag ska hitta på för tokigheter. Diesel-Linus, ditt original på YouTube. Häng med. Tja! Tja! Hej och välkomna till en spontan video. Ser ni vad det här är? Den tacometer. En tacometer. Det är alltså en varvräknare. Och ja, nej, det ska inte till och med köra. Det ska in i Saaben. Det vore kul om varvra, eller ja, det kanske inte vore kul. Det kanske vore helt katastrofalt att se vad det varvar. Det är så här, vi har ju satt dit en backlampa. Och det har vi ju inte filmat. Nej, det har vi inte. Och då är det så att då har jag plus avsäkrat från säkringshållaren, indraget till bilen. Och gjort allting till den knappen, för det är en knapp som lyser, vi kan visa det sen. Och tänker jag, då är det inte så svårt. Då tar jag bara plus och jord därifrån. Man kan ta plus till även till lampan därifrån också. För det blir det är tänd plus på den knappen. Så det gör inte att lyset tänds varje gång man tar på tändning. Men det är Biltema vi har att göra med här va. Så vi ska faktiskt titta här. Jag är lite jalur på. Ibland passar ju inte ens de här hållarna för mätarna. Jag var inne på att strajpa fast den bara på rattstången. Nu vill vi ha den i rutan. Ja, vi vet inte riktigt varför. Men den här passar faktiskt riktigt bra där. Och det går ju inte att korta den här jävla struten heller så mycket. Skulle gå korta den lite grann. Det är väldigt, väldigt, väldigt tajt vid rutan på den här Saaben, kan vi säga. Ja. Vi ska börja. Första ska vi göra nu. Vi ska pilla. Det går att ställa de här. På hur många cylindrar man har. Nu står den här på 4. Det går från 2 till 8. Så vi vill peta den där till 3. Så vi petar den till 3 där. Står den på 3 där. Så att så är det med det. Ja, det är väl egentligen första steget är att kolla vart i bilen ska den sitta. Vi går och kollar. Häng med oss. Ska vi rikta på den sidan? Ja. Och jag är på den här sidan. Nu hade jag inte, ja. Nu har jag inte mysbyxorna på mig. Jag tog på mig mysbyxor igår kväll för vi skulle filma det, men då var det så trött. Varför jag vill inte sitta? Britta har, det kan du visa. Britta har fixat överdragsklad. Ja, vi är ju lite rädda om den fina klädseln. Ja, och jag kör ju i de kläderna jag har. Så att det skulle gå svarva ner den där bra. Eller svarva, men det skulle gå ta bort nästan lika mycket som till den där, vet du. Ser du? Kablarna kan ju gå ganska... För det här är ju väldigt, väldigt... Det är ju bakåt det blir problemet. Det är inte framåt. Var ska vi ha den då? Min tanke var att ha lite Saab Sportstuk på den och sätta den typ så här. Men det blir inte så snyggt och det blir inte så bra. Man skulle ju kunna ha den här nere. Men då blir det där att när man... Fast den skulle ju synas där, i och för sig det skulle den göra. Det enda som händer är att jag inte ser blinkindikatorn. Men det är ju inte. Och nedanför så här, ja man skulle kunna ha den nedanför också, men... Jag har sett vissa, nu vill inte vi göra det för den här bilen är så jävla fin. Nu kommer säkert man sa faktiskt att den är ful, men ja, den är fin. Missa har ju fällt in den i den där. Men det vill inte vi, jag vill inte, jag tycker vi ska ha kvar. Ja. Den funkar liksom klockan här också. Ja. Och här blir det ju, jag brukar alltid vilja ha extra mätarna här, men det går inte. Nej. Det är frågan om det skulle kunna gå här. Det skulle det göra. Tror du det här, den här är väldigt ren nu. Ska vi prova och se om den här stickar där? Stickar, att den fastnar menar jag. Vad heter det på svenska? Fastnar. Ja, fastnar. För det här blir ju ändå... Vi ska se om det går. Fastnar den där? Kan vi inte liksom återanvända själva foten annars och liksom sätta den? Nej, den det är ju så lång. Kan man få ner kablarna någonstans här liksom? Vi kollar lite vart man kan dra kablar, för det bästa vore ju att ha den så där, det vore ju riktigt snyggt ju. Vi kollar om vi kan dra kablar och så förlänger vi de här kanske, för det behöver ni inte se när jag har sett mig göra så mycket kablar. Och så återkommer vi. Då visar vi också backljusen när vi återkommer. Oj, vad trångt det är i en Saab. Det är det. Och jag vill inte dra, vill dra kablarna som original står, vet du. Ja, det är snyggare. Titta, det räcker hit nere. Gör det? Ja, det gör det. Jaha, det trodde faktiskt inte jag heller. Men jag ska kolla om jag har någon gummiring. Jag tror inte vi fick med det till mätaren. Jag har gjort så mycket reklam för den här tygtejpen nu. Så folk kan ha ledsna på det. Så det är bara, jag gör bara så här. Så gör jag alltid med den. Ta tygtejp bara. Så drar jag runt tygtejp. Tills de sitter kvar.
På grund av att den där jävla gummigrejen man får med av Biltema, det är bara skiter. Så försöker man få den att... Nej, det ska något vara till. Försöker man bara... Och då kan man ta ut den sen om man vill. Och jag har tryckt till den med den här gummiringen man brukar få med. Det fick ju faktiskt ingen sån, men det är liksom... Då sitter den, då går aldrig att få ur dem igen. Men det blir för sig inte tänkt så. Kan du? Vad smidigt det här blir. Titta! Det blir ganska nice. Mm. Och sen kabeln går ner där så. Mm. Och då kommer man ju se den när man sitter här. Och bara wap, wap, wap. Mm. Då ska vi se. Nu kan du få ner kameran där. Här. Uppe. Nu förstår jag att det är mörkt för det. Här uppe har jag min knapp till backljuset. Och här har jag mina kablar, va. En till backljuset plus. Nej, jord plus. Och sen till backljuset. Så den här tänds när man har backljuset på. Men vi ska ju dra de här hit. För det räcker ju faktiskt. Mm. Så vi kopplar på den här. Och sen ska vi gå ut med en till tändspolen. Den kan väl få ha den här jordkabeln här eller? Eller ska man gå upp till en egen jord? Nej, den kan väl få dela. Kan inte den få dela den här jordkabeln? Mm. Man klipper den här och så får de bo bara två i en blå sko. Mm. Hur jag än gör nu så kommer någon tycka att jag gör fel. Eller hur? Säkerligen. Men jag tycker vi har hållit på så mycket med elektricitet så jag tycker att de borde veta att jag fattar ungefär vad jag gör. Och det här är ett bevis att man kan ju faktiskt göra som man vill. Men det är ju inget tvång. Och hade det varit en året runt bil, eller en vintervagn eller någonting, då hade jag inte använt den här dojer. Då hade jag använt dojer som är, vad heter det? Skyddade från sådana med krymp på. Men det här är bara en sommarbil som går 100 mil kanske max per år. Så jag känner inte att vi måste ha det. Nu! Nej, det har varit fel. Om du tittar på mätaren nu så var det här fel. Vi hade visst inte tändström där. Vi hade visst ström hela tiden. Mm. Det har varit ju inte så bra. Nej, ja, ja. Då får vi göra om det. Jorden kan vi ha kvar. Den skadar inte oss. Men den här rackaren, det var inte så bra. Den måste vi ta bort då, vet du. Mm. Och så måste vi hitta någonstans där det tändström. Utan att förstöra någonting i bilen, för det vill vi inte. Vi vill inte klippa i bilen. Det här var ju så bra, för det här systemet är helt utanpåliggande. Mm. Men vi ska leta upp en tändström någonstans, se om det finns någonting, någon radio, föredrag eller någonting. Det gör vi. Är du med? Jag är med. Wee! Ja, det här är bättre än Gröna Lund. Det är dubbelt så roligt och hälften så dyrt. Det här är gratis. Wee! Ja, nu fick det lite åkerbar. Ja. Tack för åkturen. Varsågod, nu är vi ju här, som jag alltid säger. Vi ska från tändspolen. Det finns ju bara en kontakt på tändspolen, jag lyfter av batteriet. Mm. Det finns bara en kontakt på tändspolen på den här rackaren. Mm. Då kollar vi här. Den ska till minus på tändspolen. Mm. Men vi har inte cable så det räcker lite ut. Här kommer vi jädra, vi kör ut och provar sen kan jag säga. Ja, ja. Ja, vi står inte inne här. Mm. Och för er som har kommit in i den här filmen så kan jag väl tala om att anledningen till att vi inte står, att vi kör ut den här när vi kör med den, det beror på att jag har lyckats slå ihjäl på bilen en gång. Den har bakskjutit. Och nu fattar jag att alla tittar på min luftburk och säger det där är sämre. Ja, där. Men det har varit ingen skillnad för när det baksmalt så smalt det ut någon rör där. Och samtidigt som det hände så hade bränsleslangen hoppat av på grund av att den här SU-pumpen hade hängt sig, originalpumpen. Vilket jag pratade med mycket rallyfolk och det var väldigt vanligt, men det visste inte jag. Så jag satt i bilen och hörde att den där jäveln bara det gick så här, det mycket tick tick, nu gick så brr, jättelätt, tänkte jag, ja ja. Det var väl inget med det. Och starta och starta och starta, försöka starta, nej gick inte. Och sen boom, och sen slog in elden under pedalerna. Och det klarade sig ganska bra. Förutom lite kablar och grejer, och där har jag dragit om och det finns en film om det. Mm.
Så det har jag dragit om nu och nu funkar ju allting och bilen, ja, det är en bra bil. Men ska vi gå in här eller ska vi gå in där borta? Där borta vet vi att vi har en passage in. Ska vi kolla lite här om vi kan gå in här eller? Ja, kolla först. Mm. Men det kan man nog glömma, vet du. Det är väl bakom den där panelen. Nej. Ser du den? Ja. Yay! Man ser roligt att åka i lyft. Ja, titta. Det såg inte jag. Inte jag. Jag ska bara lägga den lite snyggare innan jag drar in den. Ja. Vi har ju alltså kabelskor från Björn. Så vi skulle klara en hel livstid. Men det är ju såna här gamla röda och blåa och gula. Och det är egentligen ingenting jag nyttjar direkt. Till mopeder så nyttjar jag absolut inte, för att då blir det oftast dålig kontakt. Men då gör jag så att de här gamla bilarna, de brukar jag kunna göra så här med. Så jag ska visa er faktiskt vad jag har gjort vid bakljuset där. Och det gjorde jag bara, min pappa var och tittade, det där är inte original. Så, nej, men jag har gjort det för att det ska se ut så där, för att det ska se ut som någon har gjort det på sin garageuppfart 1960. Någonting sånt. Eller 70. Kolla nu, om du stripar de här lite snyggt sen. Det är inget vi behöver göra nu där uppe, men... Eller jo, det gör jag. Vi stänger av kameran och så stripar jag det här. Snyggar jag till och stripar det här. Och så ska jag visa lite annat. Ja, då är jag klar med den där. Mm. Här är mitt packljus. Alla 60-tal. Ser man att jag strövat en... Vad heter det? Sockerbit. Mm. Ja, det jag fattar också. Det är det sämsta möjliga. Men hur var det 62? Nu ska jag ha batterier på. Nej. Nej. Då får jag gå och dra på batteriet. Ja. Jag brukar lägga av det på den här. Jag vet inte. Det kanske inte behövs, men det känns bättre. Det känns bättre när man står att man lägger av batterierna. Har stått till i några dagar. Ja. Visla lite mer förtroende för den bensinen. Nu är du, ska du vara där bak, för nu ska vi... Ja, på det är det. Ja. Hästen nu då? Ja. Och vad är det här? Vart var det här nyköpt av Björn? Vi har ju fått 20 stycken. Vad var det här? Fått, köpt. Vad var det här nysålt av? Ingen aning. Biltema? Ja. Och så lyser ju knappen här inne nu när jag har den där dragen. Ja. Som en liten kultgrej. Mm. Det ser de. Mm. Egentligen skulle jag ju vilja se över gasröret lite. Mm. Men det tänker jag inte filma, för det är upp under där. Ja. Men det är också en sån här grej som att det är inget som behöver göras. Nej. Men jag skulle gilla att det var nya gummin där bak också. Ja. Vi ska göra så här. Vi ska tanka i lite soppa, för det är dåligt. Mm. Vi ska blanda och tanka i soppa. Och så backar vi ut den och så ska vi prova och se om varvräknaren funkar. Är det dags? Mm. Jag tänkte på den lastbilen som också blir. Ja. Den där jäveln sitter och surfar när du kör. Ja. Då säger folk, är inte de som kör tungtransporter? Nej, okej. Okay. Det håller jag inte med. Men jag tänker inte alla som kör tungtransporter, men många. Det är väldigt mycket surf. Jaha, då ska vi se då. Mm. Jag har läst lite på forum att det här inte ska fungera så bra. Får vi se. Nu går den ju upp på 8000, så går han tillbaka. Alla 4,5 nu. Det kan inte stämma. Det går inte att ställa den här räknaren. Man köper en dyrare varvräknare, då går det att ställa den liksom. Det går inte med den här. Thank you.
inte var möjligt. Visst att det låter när den tvåtakten varvar högre, men 5000 varvar inte nu. Det är väldigt svårt med det här med frihjulen när det kör. Bara. Väldigt, väldigt svårt. Om man inte är så bra på det här, jag är inte så bra på sånt. Att man vill elda ur den, då går ju inte det här med det här liksom. Det slog i 10 liter soppa, det är nästan full tank. Det är lite skillnad mot Dodge-vänen. Ja. Massa det är fan så kort det går ur och så får man slå i kort igen, det blir inte full tank i alla fall. Men han drar ju mycket här. Jaha. Bom, bom, bom! Det är roligt! Tvåtakt är kul. På ettan. Jag vet att det här är högerhögen, men jag vill inte dö med vetskapen om att jag hade rätt. Jag dör heller inte att ha vetskapen att jag hade fel. Och nu? Det är när jag är varm. Jag vet inte fan. Man ska kanske lyssna på gubbarna. Har det tunnare olja i den där jädra frihjulet då? De sa det att det är när det är kallt, då är det svårare. Men kallt är varmt ute. Tänk på vintern då. Vintern måste det bli extremt jävla jobbigt ju. Ja. Här har de ju ändrat. Var det stopp för? Det är det inte längre. Det är bara lämna förkläde eller det är högerregeln. Oj, blinka också. Kanske är att det kommer igång. Jag har inte kört så många mil. Nej. Jag har gått över 10 000 nu, så det är väl första servicen snart. Nej, den är faktiskt gjort. Jag har ju servat allt. Ja, det. Jag är lite för snabb och växlar ibland på den här rackan. Nu Britta, det är första gången vi drar stora vägen. Mm. Ja, det är det. Ja, det är det. Jag tycker det är nice med fenbensen, den tycker jag går jäkligt nice liksom. Det är en nice bil. Det här är inte, det här är ljusår så. Jag inte råka fram ännu längre, då ska jag slicka. Men vad smidigt. Men det är ingen skakig drivknut eller någonting. Titta, nu var jag för snabb igen. Har vi någon fläkt? Åh, oj vad svalt det. Ja. Vilken bra sommarbil vi har. Nej, men det är väl sådär, vi får väl helt enkelt googla lite på det här. Men nu har ni fått en video på Saaben, ni gillar ju Saaben. Det här som hände med ratten när det här skakar, det vart efter jag satte dit de där nya avgåsupphängarna. Ja. Man går rätt så fint så här. Jättefint. Och lugnar ner sig bra där, man är lite ryckig när man åker på landsvägen. Så jag tror ett ställbart munstycke ska jag nog beställa. Ja, tack för att ni tittade. Hoppas ni gillar det. Ni gillar ju Saaben, det vet jag. Jag gillar också Saaben. Vi hörs och syns i någon annan film. Adjö. Ja, då var den filmen slut. Tack för att du tittade. Hoppas du gillar den. Gilla, dela och prenumerera dina vänner. Så kan vi göra fler filmer.
Jag drar på nästa jobb. Adjö.